Risken är ju att vi utvecklar så här, scannar receptfunktion och sen så är det ingen som vill betala för det. Du som startupgrundare, det är två saker du inte har. Det är tid och pengar. Sen har du det som du ska lägga mycket kärlek och pengar på. Wow, det här är så bra, det här måste jag ha. Och de där frustrationerna, det är ju någonstans där man ska vara villig att betala för att du löser ett problem. Startupresan presenteras av Visma SPCS. Idag ska jag träffa Johan på våran inkubator Science Park Gotland och snacka produktutveckling. Smakshare behöver utveckla premiumfunktioner till vår app som gör att vi kan börja tjäna pengar, och det är fokus för idag. Jag är då Johan Andersson, jobbar som affärscoach på Science Park Gotland och kommer tidigast från en startup där jag har jobbat från grundandet till slutet som CTO och produktchef. Jag har ju ingen tech-bakgrund, så Johan är helt ovärderlig som rådgivare till oss. Det vanligaste jag ser när det gäller misstag i produktutvecklingen, det är att man bygger alldeles för mycket fel saker. För man utgår inte från kundbehoven och att man lägger för mycket tid på funktioner som aldrig når en extrem kundnöjdhet, utan är sånt man bara förväntar sig ska finnas där. Okej, nu är det dags att utveckla premiumfunktioner, att ta nästa steg. Så frågan är ju vad det är som kommer göra att våra användare går ifrån gratis till att betala. Typ 15 kronor i månaden eller 30 kronor för ett familjeabonnemang. Nu har ju du lite grann valt en freemiummodell. Mm. En freemiummodell 2-5 kanske om du lyckas bra. Upp till 7% konvertering från alla gratisanvändare. Kanske så dåligt som 1%. Mm. Så att det är väldigt få som kommer ta sig över till den här fina betalande kundsidan. Men vi har ju dock väldigt lågt just för att vi tror att vi kommer få en högre. Kan vara så, men folk är snåla, vet du. Mm. Och framförallt om deras gratislunch här uppe är för bra. Mm. Den erbjuder det som de har och frustrationen över det som de går miste om är för liten. Mm. Då kommer de hålla sig här. Mm. Att få din användare att konvertera från gratis till premium eller betalande är rätt svårt. Människor är egentligen enbart villiga att betala för någonting som löser ett behov eller ett problem om frustration man har. Eller någonting som förstärker deras image. Så där kommer ju vara hela grejen. Att få dem att tippa över ifrån den här fantastiskt fina gratislunchen som du erbjuder till att se den ljusa sidan här borta. Att inte hålla sig on the dark side. Utan, och då har ju du sagt så här, amen, för 17. När de kommer in så ska de ju prova på det här fina smörgåsbordet här. Mm. Du vill erbjuda någon form av trial. Liksom. Hur lång den än är. Och sen när de är väl klara med den så hoppar man tillbaka till gratislunchen. Och så förhoppningsvis så är de så hooked på det här att de ska gå dit. Och det här med en hook, det är ju nästa lilla grej. Jag i egenskap av gammal produktägare älskar en japan. Han heter Kano. Kano, han var extremt begåvad. Han kom på så här, att vi har våra lyckliga kunder. Och alla bolag idag som inte är kundfokuserade måste vara kundfokuserade. Annars slösar man pengar på saker och ting som dina kunder inte vill ha. Mm. Så vad han började definiera och titta och forska på var, hur ska vi prioritera funktionalitet så att vi bygger saker och ting som våra kunder blir nöjda över. Och mycket av det som man har gjort är att man bygger unwanted features. Tittar du på PowerPoint så är säkert 80% av alla funktioner i PowerPoint helt oanvända. De har byggt och byggt och byggt och byggt för det är kul att bygga. De jobbar i gammalt vattenfallsmetodik, de planerar och bygger och så frågar de inte kunderna och så används det inte. Glöm inte att prenumerera på Startupresan. Du gör det enkelt genom att klicka på prenumerera under videon. Vi lovar att ge dig våra absolut bästa framgångstips under hela året. Du som startupgrundare, det är två saker du inte har. Det är tid och pengar. Så du vill ju prioritera rätt. Och det bästa sättet att prioritera rätt är att prata med de här. Att prata med den som är din potentiella kund är helt avgörande för om du lyckas att få ut någonting överhuvudtaget. Det är viktigt i början när vi satsar på premiumfunktioner att det är någonting som folk verkligen känner ett stort behov av. Och det vi har sett när vi har frågat våra kunder och som jag också själv känner är att kunna scanna recept från text. Och att då kunna få in alla recept var man kommer ifrån i våran app. Så det tror jag blir en kärnfunktion. Så bygg inga funktioner som ingen vill ha. Bygg heller inte för mycket funktioner som de måste ha. Alla sådana här hygienfaktorer som att kunna logga in. Det är klart att man ska kunna logga in. För om du inte loggar in så blir de jättemissnöjda.
Kan du logga in så blir de lyckliga, men de kommer aldrig bli hyperlyckliga över att kunna logga in. Så någonstans måste du bestämma dig vad good enough är. Då stannar utvecklingen. Bry dig inte om den funktionen mer. Den funkar, that's it. Sen har du det som du ska lägga mycket kärlek och pengar på. Det är de här endimensionella funktionerna och sådana som man inte förväntar sig. Så om funktionen inte hade funnits, bryr de sig inte. När den väl är där så blir de jätteglada. Samma sak med den där login-funktionen eller den gamla söket. När man introducerade möjligheten att du skriver 3 små bokstäver och så föreslår den en massa saker, då var det och så började man prata om hur fantastiskt det var med autocomplete. Nu har ju de funktionerna plötsligt blivit något man förväntar sig. Så att när det gäller att bygga det som man tidigare har lite kallat för nice to haves, det är där man ska lägga jättemycket resurser, för det är där kundnöjdheten finns. Så att i termer av det här att hoppa över från gratis till betalande, så behöver du välja vilka utav de här funktionerna som ska gömma sig på betalande sidan. När det kommer till produktutveckling så tar ju allting så mycket mer tid än vad man tror, och det kostar väldigt mycket pengar. Och det är här därför jag känner att det är så viktigt att vi verkligen funderar på det som Johan säger om så här surprise-funktioner. Vad är det som gör att folk verkligen känner bara wow, det här är så bra, det här måste jag ha. För man har ju inte råd att utveckla funktioner som folk inte gillar. Sen vill du ju inte bara ha såna här funktioner på betalande sidan. Utan det är också sådana funktioner som får gratis marknadsföring, för att de här personerna börjar berätta om det till alla sina vänner. Oj, visste du den där funktionen? Vad coolt, du måste använda den. I Sverige väljer flest småföretagare Visma SPCS för sin bokföring, fakturering och lönehantering. Och på vismaspcs.se/startup hittar du en kostnadsfri starta eget guide. Och det jag tänker också är en viktig parameter här är liksom målgruppen. Att man inte får glömma bort för vilka det vi faktiskt tror är de som ska betala. Smartshares målgrupp när det kommer till våra premiumfunktioner, det är barnfamiljer och par. För det är personer som behöver dela på saker och ting och samspela. Då är det 2 glada människor här. Och 2 små glada människor här. Du måste hela tiden interagera med dina användare. För att förstå vad frustrationen är och vad de tycker är bra. Och det som är bra ska du försöka göra ännu enklare eller ännu mer överraskande. Så bättre sökfunktion i appen, den känns som gratis. Och sen också möjligheten att kunna söka på ingredienser som man har hemma. Det är också typ skafferiaktigt eller liksom matcha. Ja, att man skriver typ ost, mjölk, bla bla bla, och så ser man vad är det för recept jag kan göra av det här. Och en utmaning är den här dela inköpslista. Vi har ju nu en inköpslista i appen och kunna dela den. Och det är ju, varför den skulle vara bra att lägga på premium är för det är en sån här grej som verkligen blir tydligt för folk att okej, dela. Men det är verkligen ett sätt att få in användare, så att jag tror den får ligga på gratis. Och sen har vi ju många som tycker om det här med få exklusiva recept från matkreatörer. Och det jag ser framför mig att det skulle kunna vara på premium, det är liksom att det finns kokböcker som släpps som kommer in i våran app där våra premiumanvändare får använda recepten. Då man har något samarbete med matkreatören. Men att det är liksom inte recept som finns på internet, utan det är recept som man faktiskt köper i butik. Unika recept liksom. Eller digital kokboksgrejen, receptsamling slash någonting. Precis. Och det är ju en annan sån här sak som fear of missing out är ju alltid någonting som... Men det är också lite peak, för att de här matkreatörerna kommer ju ha gratis recept i appen. Men det är ju deras liksom kokbok som blir då... Precis, och där måste du ändå kunna glutta lite på. Förstå att den finns där. Och förstå vad som är i den. Och sen kan man ju då i det läget att ge liksom en tidsbegränsning. Just nu 50% off, vad det nu kan vara. Liksom. Tidsbegränsat nu i påsk, köp. För att man annars går miste om en bra deal. Det är ett vanligt sätt som man försöker då få dem över dit, förutom funktioner, att man hela tiden liksom gluttar på dörren. Men en sista grej är då att kunna scanna recept. Och det kommer att ligga på premium. Risken är ju att vi utvecklar så här scanna receptfunktion och sen så är det ingen som vill betala för det. Hela den här handlar ju om att du ska skapa en hook. Du ska ju skapa något som är sticky, som får dig att vilja vara kvar. Här ska du ju ha en kundresa som på något sätt känns komplett men begränsad, vad nu begränsningen ligger i. Och det vet du ju bara genom att observera och förstå hur mycket man använder. Eller om det finns liksom begränsningar i hur mycket man får göra som är avgränsningen. Eller om den är baserad på funktion eller nyttjande. Vad det nu kan vara som man gör den här gränsdragningen mellan.
agil produktutveckling skulle jag säga är att man måste se till att man bygger komplett funktionalitet från start. Och med det menar jag att ska du bygga en bil, börjar du bygga en skateboard som blir en trehjuling, som blir en cykel till bilen. Och det innebär att när du skippar funktionalitet så ska den i sig vara komplett för att sedan bli mer och mer sofistikerad. I traditionell vattenfallutveckling, då byggde du bilen. Det innebär att du satte först ett hjul, sen byggde du ett chassi och sen ett hjul till. Så för varje gång du skippade funktionalitet så kunde ingen använda det. Okej, men om vi börjar med det här och tänker att vi ska lansera det här i slutet på hösten. Vad tänker du? Vad ska vi ta betalt? Det är det som är så jäkla svårt. Mycket? Ja. Svaret är jätteenkelt. Så mycket de säger. Du får fråga dem. Vad är det man kämpar med här? Vad är problemen för par och familjer? Och de där frustrationerna, det är ju någonstans där man ska vara villig att betala. För att du löser ett problem. Så därav prata. Försöka hitta mellan raderna. Så det är inte bara att du tittar på det faktiska användandet av tjänsten. Utan gå ut och snacka med dem. Och ni lagar ju mat. Hur går det till? Stina har ju då valt en målgrupp då i par och familjer som det finns gott om i Sverige. Och är förhållandevis lätt att nå. Och är hyggligt avgränsat skulle jag säga. Jag tror att hon behöver jobba mer med de beteenden som finns hos de här grupperna. Som verkligen förstår hur de segmenteras och grupperas utifrån vad de gör och inte vilka de är. Ja, men bra. Stort tack. Så du får hälsa på familjerna. Ja. Mm. Vi ses ju igen nästa vecka. Vi gör det. Då ska jag kommit ännu längre. Och då har du byggt allt, va? Ja, precis. Ja. Då är det klart. Perfekt. Då är det bara att börja tjäna pengar. Ja. För er som nu tänker lansera en produkt, app, digital tjänst. Se till att du löser ett tydligt kundproblem. Gör du inte det, då kommer ingen använda det som du gör. Nummer ett. Nummer två, se till att du prioriterar funktionalitet smart. Se till att inte bygg för länge på en hygienfunktion som att logga in. Och se till att det som du lanserar och sätter i händerna på dina användare, att det faktiskt fungerar. Gör du inte det, laga. I nästa avsnitt av Startupresan. Ställ ditt liv i ordning. Vilka människor behöver du i ditt liv? Vilket är ditt dream team för att ta dig dit du vill? Work hard, play hard, rest hard. Du behöver bestämma dig för vilket liv vill du ha. Startupresan är skapad av Driva Eget. En av Sveriges största företagssajter som används av hundratusentals företagare. På driva-eget.se/startupresan berättar vi om all kostnadsfri hjälp vi ger dig som vill bygga ett framgångsrikt företag.